12, 16. Om man vet medisin, du send for en voksen. Kan du send for et barn bereknes med Y? Jeg vil ikke ha den. Eller blå. Y er like med X gjennom X er der med 12. Multiplisere med D. D er voksen dosen. Y er barn dosen. Og X er barnets ålder. Skal vi titta på A og forsøke å løse den. Hvor mange tabletter bør en treåring få? Så vi har X er like med 3. Og hvorfor skriver jeg der? Jeg skriver X er like med 3. Jeg skal ta bort den. Om den voksen kan ta 5 tabletter, så D er like med 5 tabletter. Så har vi Y er like med. Det her er barndosen. Så har vi 3 gjennom 3, og der med 12 multiplisere med 5. Så Y er like med 3 femtondeler, det blir særlig med 5. Så Y er like med 3 multiplisere med 5, femtondeler. Så Y er like med 1. En tablett for en treåring. Så vi tittar på B då. Vad säger B? Vuxendosen är 1 centiliter. Och en pojke rekommenderas att ta 0,5 centiliter. Hur gammal bör pojken vara? Så D är 1 centiliter. Och vad blir det? I är 0,5 centiliter. Så vi ska använda den. Vi ska lösa X. Så jag vill lösa X först innan vi sätter in värde. Så gör jag så här. Y är lika med X genom X adderar med 12 multiplicerar med D. Så om jag dividerar hela den här med D så får jag Y genom D, alltså dividerar med D är lika med, den här blir 1, så har jag bara X genom X adderar med 12. Så kanske jag är redo nu att sätta in. Så har jag n genom 0,5 är lika med x genom x är därmed 12. Så om jag multiplicerar båda led med x är därmed 12 och 0,5. Varför det? Båda led där. Därför det här är min mgn om man säger så. Så har jag 1 multiplicerat med 0,5 multiplicerat med x är därmed 12 genom 0,5 är lika med x multiplicerat med x är därmed 12 multiplicerat med 0,5 genom x är därmed 12. Då är den här 1 och den här är. Så om jag fortsätter på andra sidan kanske så att ni ser. Jag vill inte ta bort där, därför att annars ser ni inte. Så jag fortsätter här. Då har vi. Den här är bara x är där med 12 kvar. Är lika med 0,5x. Så har vi. Är det något som jag missar? 0,5x. Det är... tvärtom. Okej. Okay. Jag ser direkt här att det var fel. Varför det? Jag ska sudda bort någonstans här. Som ni ser här. Den här är fel. Hoppas jag att ni ser det. Så. Det här är fel. Den där som är fel nu. Så allt det här är fel nu. Ja, jag ser där bort. Och även den där. Okej. Okay. Så kan det gå ibland.
jag suddar bort där också. Nu. Jag, som sagt, jag har inte löst dem innan, så ni får ursäkta. I är 0,5, det är den som är problem. Och D är 1. Så vår minsta gemensamma nämnaren är x, är därmed 12. Så har jag 0,5, multiplicerar med x, är därmed 12. Är lika med x, multiplicerar med x, är därmed 12. Genom 12. Är x, är därmed 12. I parentes där. Så har vi den är 1. När jag fortsätter igen då, så har jag 0,5x. Den här multiplicerar jag in. Är därmed 0,5 multiplicerar med 12 är lika med x. Så om jag subtraherar både led med 0,5x. 0,5x där. Den här blir 0. Det är 6. Den här blir 6 är lika med 0,5x. Då dividerar jag båda led med 0,5. Så vi förväntar att pojken ska vara 12 år. Vi förväntar det. Därför att 6 dividerar med 0,5 är 5. Så om vuxen har en centiliter och pojken som är 12 år får 0,5 centiliter.